i min värld så är det ju normalt att folk som sitter inlåsta i sån här kanonsommar, ångesten trycker på, självkänslan är dålig, man vet vad normal Svensson gör, de åker bada och sola och livet leker och själv sitter man och har gjort dumma grejer. Så att man kommer och att vill komma ut i friheten, det är inte onormalt. Vad är orsaken till att man vill rymma, tror du? Nej, men det är ju att man tror på att man kan hålla sig på utsidan. Paul, du har själv avvikit från en permission. Kan du berätta om det tillfället? Ja, alltså jag avvikit både från fängelse och permissioner. Och det är ju så att du, för det första, oftast planerar man inte en sån här rymning, utan det bara sker med de drivkrafter sånt som man har, du vet. Och är det sånt där väder och man ligger på en anstalt, är överbelastat, det är hetsig stämning, du kan ha kanske fått skulder till någon där, eller att det är massa gidd om tabletter och sånt som förekommer mycket inne på anstalter, och du får ett tillfälle att sticka, då sticker du. Det som du inte tänker på då, det är att någon gång kommer du bli gripen av polisen, du kommer komma tillbaka och så har du förstört ytterligare för andra interner med deras permissioner och sånt kanske.